En del av bowlingspelet som är minst lika viktig som ditt första slag är andra slaget, spärrspelet. Nu ska vi visa lite grann hur man gör för att öka chansen att spärra de reglerna som är kvar. Upplinjeringen. Här gäller det att fötter, kropp, arm och klot pekar dit man siktar. I det här fallet så siktar jag lite mot regla 10. Fötterna pekar lite till höger. Min sving, min arm pekar mot det målet som jag siktar på. Ett tips för att träna hur man släpper när man spärrar, alltså att inte få så mycket sidorotationer och skruv, är att träna med ditt skruvklot, med ditt första slagsklot. Du ställer upp det precis på samma märke som du gör med ditt plastklot, med ditt spärrklot. Med ditt skruvklot istället och försöker få den att rulla rakt fram. Här gäller det verkligen att sikta, att se till att fingrarna och tummen är bakom klotet. När man spelar spärrspel så är det viktigt att spela så enkelt och rakt som möjligt för att det inte ska vara någon skillnad på olika bowlingbanor och olika hallar. För att släppa det och få klotet att gå så rakt som möjligt så gäller det att när du släpper klotet, tummen går ur och fingrarna går ut precis bakom. Inte som när vi försöker skruva, då går tummen ut och så kommer fingrarna på sidan. Träna på att släppa klotet helt rakt framåt och få den att rulla. Precis rakt framåt.